Vänta, den där, den lägger vi lite längre bort. Har du på med taktik där? Se vilka pen du ska få eller? Hejsan hejsan, titta vilka jag sitter med idag. Och jag Rainholdarna. Idag så ska vi göra en challenge. Den heter 3 marker challenge. Och det går ut på att man har sån här alltså färdiga teckningar. Omålade papper. Ja precis, och då ska man blunda, ta 3 stycken pennor som man sen ska fylla teckningen helt enkelt med. Så vi är 2 lag, vi är 2 mot Hailey. Och sen så får ni också kolla deras kanal, där det var de 2 mot mig. Kaos. Kaos. Vi börjar med massa målarfärg. Så jag gjorde lite lifehacks också, men inte allt. Så att det är värt att se faktiskt. Hailey håller på att köra fusktaktik här nu för att se vilka färger hon ska välja. Ja. Men jag tror att Lisa håller för dina ögon nu. Och så ska jag snurra här ett varv. Och så ska Hailey välja 3 pennor. Vänta, så nu får du välja 3 pennor. Nej. Hon tar tid på sig. Mm. Hon har säkert memorerat vad alla är. Mm. Så. Yes, jag fick den. Så ska vi visa vad du fick för några. En gul, en lila och en mintblå. De var jättefina blå. Mm, verkligen. Är det vår tur? Ja. Ska jag ta en så kan du ta 2? Ja. Okej. Okay. Okay. Mamma, skjut där. Nej, jag lovar inte så. Okej. Okay. Jag tar väl den här och den då. Jaha, men det här tror jag vi kan jobba med. Ja, vi tar den. Men den är rosa. Vi fick en, alltså den är typ, vad ska man säga? Typ, grön, turkosgrön. Turkosgrön, alltså en typ ljus, fint. Alltså jätteljus rosa. Mm. Och alltså rosa. En neon. Oh, den är ju 10! Bärs. 9! 8! Vi ställer den där pennorna. Anna, kolla här vilka fina pennor som Lisa har. Jag hade velat ha allihopa. Skitorättvist. Då är det väl bara att sätta igång. Hur tänker vi? Taktik? Det har vi ingen. Hur vill du ha det? Testa på här under. Kan man inte ha den som innerdel på alla då? Mm. Jag kan göra sådana pluppar. Här är en neongul. Men gud vad konstigt färg. Men vad ska hästen ha för roligt? Den kanske skulle för sig varit den här färgen. Ja, jag tänker det. Men ska jag göra lite så att man inte fyller i hela utan man kör lite så här sträckigt typ? Gör det. Ja. Jag kan måla lite blommor då. Så som du gjorde på förra. Ja. Outlines bara. Man får inte kika lite på den annars. Jag känner att du blir helt plötsligt mycket mer pepp nu Hailey när du... när du fick göra din egna. Och sen är det så att sen efter det här så kommer man kunna rösta också. Ja, och vi... Vilken söt häst. Ja. Jag tycker den blir snygg. Hailey ramlade tydligen av... Ja, in och ut! Ja, men det var, ni var på en äng. Ja, på en äng. Mitt emot vår stad. Och när du fick stopp på Shaggy... Så faller jag med huvudet före rätt ner i snön. Japp. Tyvärr fick jag aldrig med dig på filmen. Du är så... modig. Ja, det är det faktiskt. Så efter det här så ska vi äta tårta. Ja. Hoppas du gillar prinsesstårta, Lisa. Älskar. Hur ska vi tänka här? Med manen. Ska den vara grön eller ska den vara neongul? Alltså vi har ju typ samma färdighet på den. Grön kanske? Ja. Det kom på den här. Du kan få min. Men Hailey. Jäklar vad den här var neongul, ja. Men det här är ju en challenge som har blivit väldigt populär på YouTube. Ja, alltså det var därför jag hittade den här av en slump. Ja. Och söker man på 3 marker challenge så blir det, alltså det är sjukt många som har gjort den här, framförallt utomlands. Så att det är ju jättekul, kanske vi blir värsta trendsättarna här nu och så kommer hela YouTube snart explodera av 3 marker challenge även i Sverige. Men jag har sett så här en liten variant av det här. Mm. Att det jag följer sådana som typ ritar mycket. Mm. Men då gör de så att de ska göra 3 markers fast det är mer helt från grunden. Ja, precis. Men du vet, det hade vi aldrig löst lite. Nej. Du kanske hade gjort det, men jag hade definitivt inte gjort det. Och Chloe tittar på sådana här saker när de ritar liksom hjärtan, typ hundar och typ liksom fingrar. Liksom. Chloe gillar att kolla på sånt, ja. Hur går det där borta? Det går bra. Alltså den blåa är väldigt fin. Den var skitfin. Du målar jättefint, Hailey. Mycket bättre än när du och jag målade, för att det känns som att jag liksom drog ner dig lite. Du tog Lisa nitlotten här, kan man säga. Vad är det där? Det är en tofs. Ja, jag tror det är en sån tassel som hänger på... Ja. Ja, det finns ju sådana från hästar på vår show. Jaha. Det här är så jäkla kul. Mm. Att jag liksom kommer vinna. Måste måla hela hästen. Tänk på det. Åh, Hailey, du är a piece of work. Hon är hybris där borta. Mm-hmm. Det hade varit väldigt fint om man gjorde så att man har 3 stycken nyanser. För det hade jag ju lite så här på den förra. Då blir, det här är ju verkligen 3 som definitivt inte går ihop. Ja, precis. Så att det handlar verkligen mycket om tur. Mm, vilka nyanser man får liksom. Ja.
verkligen. Vilka färger man får. Får fuska nästan. Ja, precis. Memorera vart alla pennorna ligger. Mm. Men jag gjorde det. Jag kommer rida på Boppan. Boppan heter hon, ja. Han va? Hon. Hon. Vem var det som hade Boppan först? En äldre tjej. Så, men Boppan har ju stått i det stallet alltså, hela tiden. Ja, just det. Men att det var en annan ägare först då. Mm. Ja, de håller på med YouTube. Nej, det tror jag inte. Mm. Det var någon annan häst som heter Boppen som var exakt likadan. Men det kanske var... Ja, vad heter de? Älvstrand. Alltså har de en häst som heter det? De är, ja, precis. Boppen kallas de. Den. Jag vet inte, jag kan inte dem så mycket. Min syrra gillar dem väldigt mycket. Alltså jag vet inte vilken häst, vilken färg som hästen ska. För jag har en sån där passande hästfärg. Gud vad långt jag har kommit. Mm, det gör vi lite... Vi är typ klara här snart. Ja, vi är väldigt snabba. Vi måste vara hunden, hela doggen här. Doggen. Men varför kommer du en akutgör? Jag vet inte, den bara fastnar i hjärnan. Men vad tyckte ni om Mello? Jo, men alltså, det är bra. Jag hejar på en som vann. Ja, ni gjorde det. Ja, men det såg jag. Vem hejar du på? Alltså, jag hejade ju på Lian. Mm. Men jag hade liksom tre favoriter. Och det var, alltså Liam var ju toppen. Mm. Sen så gillade jag Ingrosso och Felix då. Mm. Men vi hejde på Felix och Grosso. Nu är bara bobsingen kvar. Mm. Men om inte den ska vara vit då. Fast då syns den inte så mycket. Nej, du får man fylla i han. Vi kan fylla i han med en sån här kanske. Ska jag fylla i runt om eller ska jag fylla i? Men gör lite så att det blir lite så här tema. Sen kan man ju lägga i lite grönt på något sätt. Alltså, ni är ju snart färdiga. Se, det var rätt effektivt att vara två, va? Mm-hmm. Det var rätt roligt bara själv faktiskt. Nej, Hilly. Ta bort pennan så du inte går på bordet igen. Hon försöker distrahera oss. Se, vad var det med? Oj, nu ser det som att han är arg. Nej, en autograf. Oj. Dags att äta godis. Nej. Kanske kan återkomma när hon är klar. Mm, jag tror det. We'll be back soon. We'll be back soon. Nu är Hayleys teckning också klar. Ska vi ta och visa dem samtidigt då? Uno, dos. Kolla upp den ordentligt. Oj. Så ni får inte rösta. Vilken tycker ni blev bäst? Våran eller Hayleys? Det här var ju jättekul. Det, alltså, det var ju en svår challenge. Ja, det är det verkligen. Det är svårt att få det bra typ. Ja. Men jag tycker ändå att vi har gjort det bra. Ja. Ni får rösta vilken blev bäst. Men tar du över min plats? Men superkul. Verkligen, och jättekul att göra en sån här spontan video också. Ja, glöm inte att kolla in deras video, länk i beskrivningen. Hoppas att ni tyckte det var kul att kolla, så får ni ha det så jättebra, så hörs vi. Ha det bra, hejdå! Hejdå!